där är vignetten för sommargästen, och det är Elisabeth Olsson, konstnär och fotograf. Välkommen hit. Tusen tack. Hur känns det att sitta här i den trygga studion mitt under det som egentligen hade varit en sån här intensiv pride? Ja, det är faktiskt väldigt märkligt, och det är sorgligt också. Igår brukar paraden vara igång och solen sken, och vi var några stycken som träffades, några lesbiska kvinnor som träffades i Vita Bergsparken och satt i avstånd så här en liten stund igår. Men jag längtar, jag hoppas innerligt att nästa år kan bli en riktig pride. Jag hoppas så mycket på det. Är pride fortfarande viktigt, tycker du? Ja, pride är otroligt viktigt. Även i Sverige, för vi börjar se olika backlash på olika saker. Men också liksom i Europa, Polen, Ryssland. Alltså det händer väldigt mycket, så pride är för våra vänner och över hela världen så är det jätteviktigt. När jag har puffat inför den här intervjun här under morgonen så har jag kommit på mig själv att jag har sagt att du har brört och upprört i decennier, för du har varit med ganska länge här nu. Faktiskt, jag fyller 60 nästa år. Helt otroligt. Jo visst, jag har berört och upprört. Ja. Det har jag gjort faktiskt. Nu ska vi prata om det, men nu eftersom du säger att du fyller 60 nästa år, är det någonting du tycker är jobbigt? Ja, lite grann är det. Alltså, vad som är härligt att bli äldre är ju liksom att det går lättare liksom att se sig själv utifrån när man får mer ansvar och sådär. Men det är klart, sen börjar man se slutet av livet och det är mycket som ska hinnas med. Men jag är tacksam för livet. Jag är tacksam och hoppas jag får vara frisk. Ja, men det hoppas vi alla. Så. Mm. Men du, det här med att du har upprört och rört om i grytan, du har ju gjort det så många gånger. Vad är det, tror du, rent generellt som gör att många har så får ganska starka känslor, både positivt och negativt, när man pratar om det? Jag vet inte. Det kan vara så där också att jag är en person som lever provokativt för väldigt många. Alltså fortfarande är det provokativt till exempel att vara homosexuell eller transperson. Det är liksom, vi kanske tror att vi har kommit jättelångt, och det har vi också, men det är fortfarande liksom besvärligt. Och sen har jag ju kämpat, eftersom jag har haft en kristen uppfostran, så har jag också kämpat med orättvisorna inom kyrkan. Och det är fortfarande tabu. Det är det. Och du har jobbat mycket med kyrkan som så att säga utställningshall, men det kan återkomma till det. Jag tänkte att vi ska börja med ett annat projekt som du håller på med just nu, som heter Clitpower. Clitpower, ja. Just det. Och ordet Clitpower har jag gör här tillsammans med Nike Markelius. Som vi ser på bilden här kanske. Ja, Clitpower. Det här är faktiskt den första bilden vi visar officiellt. Ja. Och det är ju verkligen urkraften i en kvinna, alltså Clitpower. Så att, nej, men jag har ju alltid fått lite glidningar att jag inte vågar göra feministiska bilder. Jag har alltid hållit på med liksom homosexualitet och gaykillarna och HIV-AIDS och sådär. Så det är första gången, och Nike har fått igång mig på detta. Mm. Och nu faktiskt så är det en kvinna som heter Paula Bjerlinger som öppnar en sån här pop-out-studio som driver något som heter Mischief's Takeover. Så där kommer vi som har mist våra studios. Jag har också mist min studios. Och Nike har ju inte heller någon studio. Olika kvinnliga konstnärer. Vi kommer jobba där på Linnégatan 4 i ända fram till oktober, så att folk kan komma in och titta på när vi jobbar. För vi har ingenstans att vara längre. Så att det blir ett ganska häftigt projekt. Inte någonstans att vara längre? Vad beror det på att ni inte har någonstans att vara längre, som du säger? Nej, men alltså, alla lokaler för konstnärer och sånt. Dels så kommer coronan och smällde till för både musiker och konstnärer och journalister och författare. Men så allting har blivit så kommersiellt så att lokaler, det finns inga billiga, utan allting har blivit otroligt dyrt. Liksom. Mm. Och under corona då, när folk missar sina arbeten, så måste ju, som jag har lämnat min stora studio och flyttat in i en liten studio, och för att inte riskera liksom att det går åt pipsvängen. Och då ska vi jobba tillsammans där med Mischiefs då. Vi kvinnor. Ni lever ju tillsammans också. Du och Nike. Jag och Nike lever ihop, ja, precis. Ja. Och det var så vi började med Clitpower som ett konstprojekt. För att hon är ju en legendarisk trummis som var med i Tandstrul på 80-talet. Och så, där. Så hon är ju jätteduktig på musik och trummor. Och sen är jag bild. Och hon är också utbildad dramaturg. Så när vi liksom håller på att börja jobba så kommer det ju någonting. Och då helt plötsligt så vågar jag med det här feministiska. Och vi har plåtat varandra i Clitpower. Och låtsas som vi är 25 år, fast våra kroppar är ju helt annorlunda. Så att vi tänker att när den här utställningen är klar någon gång nästa år, så hoppas vi liksom att även vi åldrande som snart är 60, att liksom bara skita i hur vi ser ut och liksom bara, vi bara fotograferar. Jag tror att det kan vara behövligt för väldigt många. Vi kan bli föredömen och liksom. Ja, så det är lagom till din 60-årsdag? Ja, men då har du rätt ser. Det. Kombinera kalas och liksom, det kanske inte finns corona längre då. Eller, vem vet. Tänk om det är. Nej, men det ska bli kul, så jag hoppas
Ja. Till kyrkan och du, ni har ju en speciell relation, men du återkommer ofta till kyrkan. Ja, du har haft ett projekt nu i sommar också. Ja, det är fina Markuskyrkan i Björkhagen. Det är ju en fantastiskt vacker kyrka, en av Sveriges häftigaste och en modern kyrka. Och de bjöd in mig för att visa bara ett antal bilder som de har hängt så fint. Det är 15 bilder på stafflin inne i kyrkorummet som blir precis som, ja, det ser ut som, vad ska jag säga, små ikon, altartavlor faktiskt. De har tänt ljus och... Ja, jättebra tycker jag. Jättefint. Och när du säger altartavla, då tänker jag på den här som du verkligen blev rabalder kring. Ja. Att du gjorde en altartavla också. Ja, det är allvarligt. Det är i Malmö. Ja, det är jätteallvarligt. För att, ska vi berätta om själva tavelbilden, vad den föreställer? Ja, det är ju paradiset. Och det är ju så att när jag gjorde Ecce Homo för 20 år sedan, det var ju en stor utställning som blev världskänd. Och jag upplevde mycket dödshot och sådär. Men jag märkte att själva den fysiska konstbilden fick inte hänga inne i själva de heliga kyrkorummen. Mm. Och det där blev ju en väldigt stor fråga för mig. Vad är felet? För kyrkor i Sverige och världen över, de köper ju in konst hela tiden, regelbundet. Men inte konst där motiven är synligt hbtqi-vänliga. Hur känns det? Ja, det känns ju som att det är hyckleri. Vi har liksom, kyrkan säger att de ska vara en plats liksom, och de ska också, det står, om man går in på deras hemsida så står det att de ska främja att vi homosexuella och transpersoner får liksom samma rättigheter. Det är deras stora uppgift. Men samtidigt som den här bilden då så fint skänktes av en konstsamlare, Mattias i Halmstad, till St. Paulikyrkan, så blev den chefen för den kyrkan, hon blev avskedad. Och det alltså nu var facket starkt så hon blev omplacerad till någon slags annan tråkig tjänst. Men hon rök, alltså den prästen, Sofia Thunebo heter hon. Och jag känner att jag darrar på rösten för att hon hängde den bilden där uppe så blir hon avskedad av domprost och hela faderullan. Och det är krafter som jag blir djupt oroad. Men samtidigt som Björkhagen då säger, deras domprost, de säger det är våran plikt att visa de här bilderna. Men det här är ju en utställning som bara var en vecka. Men... Så vi har faktiskt, återigen, Pride behövs och att det finns krafter över Europa nu som inte är roliga, som vi måste förstå också. Att det är liksom, det här är precis som demokrati. HBTQ-rörelsen måste hela tiden pysslas om och försiktiga så vi inte faller bakåt. Och kyrkan är en bra temperaturmätare. Hur är din relation till kyrkan idag? För att du har ju, som du själv säger, du är en kristen bakgrund egentligen. Ja, jag har ju svårt att kalla mig kristen. Jag är mer med tiden nu, så jag har alltid försökt att hitta min titel liksom, i mitt troende. Liksom. Men jag kan väl säga faktiskt att jag är religiös. Men jag har, det är också ett flummigt ord, jag vet det. Men kristen har jag lite svårt för. Det är så mycket dogmer i alla de här kristendomen och judendomen och islam till exempel, som är de abrahamitiska. För du gick ju ur kyrkan, men sen kom du in igen. Ja, och jag gick ju ur under Ecce Homo-tiden då för 22 år sedan, för att jag tyckte det var så jobbigt. Jag märkte att kyrkan var som ett politiskt parti. Och jag blev så besviken så jag gick ut. Jag vet, jag satte mig i bilen och spelade Janis Joplin Move Over. Och så sa jag, nu går jag ut kyrkan. Det var lite, alltså tydligt. Men sen under flyktingkrisen så fick jag se liksom vad kyrkan också gör. Som ingen annan i samhället gör. Och då kände jag, men där vill jag vara med. Jag måste betala skatt till kyrkan. Jag vill vara med dem. Och jag behöver väl inte tro precis på allting. Att Jesus går på vattnet. Så jag tycker kyrkorummet är en viktig utställningsplats också för konst, eftersom konsten nu liksom stramas åt. Liksom. Klittpower kan ju inte visas på Moderna museet eller Fotografiska, för det är så mycket liksom sponsorer och sånt runt. Så att det, jag tror jag ska börja rikta in mig på att ställa in i kyrkorum. Alltså. Du tror att Klittpower går hem i kyrkan istället? Ja, det skulle inte vara om man hittar rätt kyrkosamling. Man går ner i krypterna där. Det känns som du kommer fortsätta med det här att jobba mot eller med, eller vad man ska säga, med kyrkorna också. Ja, nej, men jag tycker liksom man måste se hela samhället, vad som händer nu med konstnärer och så, i stort perspektiv. Och sätta in det i hbtqi-världen. Jag tänker så här, nu har vi då sagt... Nu har vi påpekat din ålder flera gånger just därför att du jobbat flera decennier. Det är inte alls det som är min mening. Men du har varför återkommit till en utställning åtminstone två gånger i samtalet. Ja. Och det är den här som blev så världskänd. Och det är då Ecce Homo. Ja.
Och här har vi en av de mest kända bilderna ur den. Och ja, visst. Vi har många lite yngre tittare också. Vad var det som gjorde att bilder som den här... Ja, de yngre kanske inte förstår. Nej, blir så oerhört uppmärksammade. Men den är fortfarande tabu. Den här skulle inte kunna visas i England där de har blasfemilag och sånt. Utan... Nej, men det är ju att Jesus har högklackade skor. Och att han är tillsammans med dragshowartister. Alltså det är fortfarande män som har... transperson eller vad, nu blandar jag kanske ihop könen. Men om man bär en klänning och egentligen inte får ha klänning i normen så är det så laddat fortfarande. Så många blev ju helt vansinniga liksom, att jag påstod att Jesus skulle våga gå i högklackade skor. Men jag tycker att det var skitmodigt. När jag gick i söndagsskolan lärde jag mig att Jesus var modig, så att det var skitmodigt. Och det är faktiskt Tim som spelar Jesus där. Jag stod och grejade med blixtarna så hörde jag Tim där bakom som sa: du, ska Jesus ha skor på sig? Ja, visst, sa jag. Så vände jag mig om så är det högklackade. Så det är han som gav elogen för det där. Så det... Du fick inspiration. Ja. Du, vi brukar fråga våra sommargäster också om man har något smultronställe. Ja. Och då vill jag höra det. Har du något smultronställe här i Sverige? Jo, det har jag verkligen. Och det är på Fårö faktiskt. Och jag har varit väldigt dålig på Fårö. Men så tog Nike mig till Årsta Auren. Och jag var där i första veckan i september förra året. Och det var en varm vecka. Och det var något mest av det ljuvligaste jag varit med om. Mm. Man kan ligga här precis näck och liksom bara solen. Och, alltså Fårö är ju en magisk plats. Magisk plats. Kommer själv att ta mig dit i slutet på den här kommande veckan. Absolut. Ja. Du, tack snälla för att du ville komma i år och gästa oss och prata om så många viktiga saker.